Tjena och välkomna tillbaka till Tech Hits. Tjena! Japp, vad är planen nu hörni? Ja, okej, planen enligt mig är att gå ner och mina skit. Jag har ingen mat men hittar vi kanske där nere. Zombies. Ja, okej, ska vi typ att ha olika utgångslägen så att om ni börjar där så kan jag börja typ här borta. Vänta, du får förklara mig tydligt här. Alltså utgångslägen, alltså där vi börjar. Så om någon går ner typ här. Sen går någon ner typ där borta där Alfred var förut. Sen kan jag gå ner typ det här lilla hålet. Men då tar jag gärna min. Ja, då tar jag det du hoppade på typ. Okej, men om du ser någon ord inte vet vad det är så kan jag förklara. Och jag och Alfred då. Så. Om man skulle typ hålla på att dö av matförlust, höll jag på att säga. Då kan man ju bara lägga allting i kista här uppe och sen typ dö. Mm. Det är inte så jobbigt okay. Att gå tillbaka. Det är typ det jag kommer göra. Mm. Kan jag inte släppa lite ruttet kött? Jag behöver faktiskt bara mat. Liksom, bryr någon vad det är för mat? Bara lite mat. Mm. Oh shit, ja. Creeper. Oh god. Ja, skulle man säga också. Jag vet inte om ni ser det, men så sa förra avsnittet så lovade jag att FPS skulle vara grå där. Yay! Han stängde av smooth lightning. Oh god! Okej, jag fick inget kod ut vad jag är för att när vi delade på alla grejer, bara som vet. Men... Okej, okay, jag tror det ligger lite i kistan eller för den som... Ja, jag är nere så nu... Nu får vi se om jag klarar mig eller inte. Jag måste verkligen ha mat akut, för annars dör jag. Alltså... De som kollar på min video kommer inte se ett piss, för det är svart här nere nu. Jag har ju bara brightnessen lite. Ja, den är på 100%. Ja, men i editorn sen. Ja, jo, det kan man göra. Varför finns det bara bruna mushrooms? Kan inte vara lite röda, så kan man göra lite sopar. Det är för att de tänkte på barnen. Chickens! Varför gjorde de det? Det är för att... De tänkte på Bornein. Men, nej. Eller jo, kanske. Ni förstår. Barn får inte äta svamp. Varför inte det? Alltså, Filip, din jävel, det ligger ju inga kol här. Men i förnissen. Jaha, ja, okej. Förlåt om jag tar ut min ilska. Fast inte när jag var kyckling helt ut vägen. Jag är fortfarande uppe, jag vill bara hitta mat så jag kan leva, men nej. Men lägg allting i kista och dö. Åh, oh, halleluja, smaragder. Ja, men Hampus, om du ser någonting nu känner jag så bara fråga för Alfred, jag vet. Hela 6 stycken smaragder. Jag gick ner i en grotta, ja. Men det var typ årtvänsgränd där, så jag bara... Okay. En piggy och en ducky och en träd. Du sa faktiskt det förra delen. Nej, vänta. Ja. Ja, men ni ser, ni får mina, liksom. Men jag kommer gå ner så småningom, vi är fortfarande bara 3 minuter in i videon, så. Puff, okej. Okay. Nu har mina tittare fått uppleva typ 640 gånger 800 video fram till nu. För jag glömde förstora fönstret, men nu har jag det. Det är skott, det är skott. Du sa i förra delen att vi skulle mina tillsammans, men... Ja, men vi kommer typ mötas där nere sen, tror jag. Ha en liten bas eller något. Det är det. Okej, men nu har jag mat, så att nu tänker jag... Dela med dig. Nej, fuck that. Jag kommer gå ner och mina. Ja, men Filip, din förrädare. Tänk på barnen i Afrika som svälter. Ja, tänk på barnen. Hej, barnen! Never. Never. Åh, jäklar. Där gick jag förresten. Cool! Ja, men det jag hittar ju ingen grotta alltså. Vad fan? Vad ger det här? Nu går jag nog ner i den grottan Alfred knä, så jag vet ligger stabil på 6 och sen bara rätt 97. För mig, jag går bara ner samma grotta hela tiden. För mig hoppar mellan 90 och 30, men jag hoppas att det är något sånt. Jag hittade ingen grotta att gå ner. Det här måste vara smärtsamt att se på. Jag ber om ursäkt. Det var ett intressant tillkännagivande. Och jag hittade en öken här borta. Jag hittar ingen grotta. Jag har typ ingen koll alls alltså. Nej, jag funderar om jag ska gå ner och mina i öknen bara för att... Bara för att. Ja, jag ska nog göra en egen mine. Alltså en egen grävmine alltså. Jaha. Oh shit, jag dör snart. Okej, okay, men jag kommer gå ner här sen för jag riktar mig mot ert håll. Det är jobbigt att det finns ingen riktig grotta här. Nej, ni har ingen mat va? Det verkar vara väldigt tomt om mat alltså. Jag har mat fast, då får ni alltså, möta mig. Vad är alla? Jag är vid våra lådor nu liksom. Jaha, jag är långt ner under marken. Jag är också jättelångt ner under marken. Ja, jag är on my own nu kan man säga.
Ja. Ja, men om du går ner i, ja, och möter... Nej, hörni, ja, nej, jag ska nog göra en låda och ta självmord för... Oh shit! En ravin. Ja, det funkar om pausen inspelningen sätter igång igen. Vadå? Ja, jag fick högre FPS. Nice. Ja. Du får ju alltså om och om igen, så säger hela allting om ljudet och blir kommer helt osynkat. Men... Ja. Nej, du är pro-editor, du synkar det. Klipp in en katt så märks det inte. Alla blir så distraherade. Det är sant, det är lite dumt. Nu dränker jag mig själv här. Lite hemskt kanske. Alltså, va? Det finns fortfarande en mening med det. Du vet att du kommer stanna på ett halvt hjärta. Nej, tyvärr. Shit, varför tror inte man bara sänga för? Nu skadas jag här. Oh shit, nu håller på du. Oj, oj, oj. Alltså, Hampus. Du vet att du överlever av hunger, va? Va? Ja, alltså du får ett halvt hjärta. Det är så. Nej, jo. Det gör man inte. Jo, det är. Du ljuger. Jo. Nej, jag ljuger inte. Nej, man får. Hörrni, vi måste sova nu. Vi måste sova nu fort. Men... som ja. Fasen. Jo, för nu vänta. Alltså, shit. Hörrni, monster kommer komma, ja, men, här alltså. Vi ska ändå vara i marken. Där spelar ingen roll om det är ljus eller inte. You're saying. Va? Ja, men jag är här uppe. Ja, men det bara går ner igen. Vadå går ner? Det är ju monster där med. Ja, men det hjälper ju inte att det är dag uppe. Hörrni. Va? Fuck you guys, nu är jag ett hus. Okej. Nu är jag ett hus. Nej, ett skjul snarare, men det får duga. Ja, jag har också ett hus, jättefint. Ja, en fin dag också. Ja, men, jag kan inte tillbringa natten här medan ni och gräva. Nej, men du kan ju också gå ner och gräva. Smart. Jag vet. Jag är känd för att vara smart. Åh, men skämta va. Jag bara spåra lite, känner jag. Tyst nu, grabbar. Vad fan hände där? Skulle du inte tänka på barnen? Jo, jag tror... Ja, just det. Tänk på barnen. Okej, jag har precis bevittnat typ någon konstig kraft som får zombies att flyga, men det är ju rätt mysigt med. Oh shit, jag har inget vapen. Jag kommer dö. Nej, jag är pro-fighter med fist. Så är det vatten där, ja, så dör de inte. Ja, så du gjorde om din hand till en hamburgare. Nu är alla monster spanat, ja, av oss, nu vet. Och vilken fint hus. Ay, shit, jag trodde det var ett skelett, alltså, Alfred. Ja. Jag trodde det var ett skelett. Bygger du ditt hus nu, eller? Ja. Är ni uppe? Jag har börjat göra en grotta här, men det kan vara ett dumt ställe att göra grotta på. Ja, jag har min bas typ två block. Jag menar, jag har min bas jättelångt nu under marken. Alfred, vad säger... Åh, nej! Spindel! Spindel! Akta dig! Här är toan. Men, ta inte repet. Fast det var jag på toan. Du kan få en om du vill. Här får du. Tack så mycket. Vad säger du, Alfred? Ska jag ta bort den här, eller? Nej, byggde sig en liten mysig koja. Nej, det är en mysig koja. Jag tänkte ju bygga min grotta här, ju. Jaha. Och det hade inte gått komma på, för det ligger en grotta precis bredvid den, så jag hade bara åkt igenom den. Nu. Ja, jag får nog planera ut det lite bättre. Det ser ut som att det kommer en smygare. Ja. Smygare. Jag ska ta med mitt. Swedish. Okej, nu ska jag ner och mina. Han sprängs. Ja, det där gjorde du bra, måste jag säga. Alfred the Pro Fighter. Ja, du vet ju inte vad som hände, så... Hey, Hampus, du kör på default, va? Ja, jag gör det. Okay. Ja, det finns en chans i så fall att när du minar kol så kan du få någonting annat än kol som heter tungsten. Det är jättevärdefullt, behåll det. Vad snackar du? Jag tror du snackar om texture packs, vad snackar du om? Ja, men alltså i Sfax så ser man jättelätt skillnad, men i default så är kol och tungsten nästan likadant ut. Jaha, fast tungsten är lite gråare, inte? Jag vet inte, jag har inte kört på default. Då kan ju inte göra det samma. Alltså, jag tror att tungsten är tyngre än kol. Nej. Nej, skämtar va? Det var vägen. You had to do it. Okej, men... Men jag bygger mitt hus emot dit, så blir det så här stadkänsla. Ja, men tänker jag bo åtta block från det. Är det här ditt primära hus, eller? Ja, nej. Nej. Det är inte det, va? Nej. Åh, oh shit, smygare! Ah, var? Nej, inte nära. Ja, men du är inte snära oss. Nej, inte på långa vägar. Shit, inte en jäkla skelettrumpa. Synd om mig att, eller alltså,
tråkiga mina videos att kolla på egentligen, för jag har bara varit uppe hela tiden. Du, jag har spenderat halva avsnittet till att jaga mat. Föda. Livsmedel. Ja. Livsmedel måste väl inte bara vara mat? Sa du diskmedel? Ja, men diskmedel då. Sa du diskmedel? Jag sa tvättmedel. Jäklar, vadå du? Det var väl Alfred som sa det? Ja, men... Tvättmedel. Det är confused här. Shit, ett skelett. Men hur jävla mycket koppar ska det vara? Det är bra med koppar. Ja, men det var typ en ven som typ gick upp för typ 20 block eller något. Det här fattar inte jag. Hur kan skelett vända bort ifrån mig och ändå picka mig med en pil? Aimbot. Welcome to aimbot. Ja, precis. Fast aimbot, då aimas man ändå mot personen liksom. Mm, det behöver det inte vara. Ja, okej. Okay. Trodde det. Det kan, det är oftast det, men jag tror inte man måste det någon. Jag får kål. Oj, shit, vad var det? Det var det. Vad var det? Jag hoppas inte det kommer en smygare mot. Kommer en smygare mot mig när kommer en dö? Nej. Säger ni smygare seriöst eller? Jag har börjat göra det bara för att Alfred började göra det. Ja, herregud. Smygarna attackerar. Tack att du smyger. Här någonstans. När en smyga exploderar, då tänker jag på, vad heter det? Varför kommer jag inte ihåg det? Det är skrivet som suger på träffar. Han skjuter överallt förutom på mig. Han står typ 3 block från. Där träffar han mig. Vad säger du om jag bygger ett hus på vattnet? Då säger jag, du är crazy! Om jag säger att, det är du också! Du har hittat några nya metaller eller så, mineraler? Nu kommer på vad jag tänkte på. Snackar du med mig eller? Ja. Men jag har inte ens stått nere i marken. Nej. Okej. Okay. Alltså, jag sa ju till och med det. Jag trodde du skulle gå ner igen. Ja, men jag hittar ingen grotta att vara i. Ja, men om vi tänker så här, det blir i alla fall olika tittarupplevelser. Ja, precis. Så om ni söker efter mining, kolla in Philips video. Yeah. Om ni söker efter död och drunkning så lycka, kolla mina videor. Alfred, vad ska du kolla på när du söker dina videor? Nej, katter. En låg FPS. Ja, låg. Och katter, men... Det ska se ut. Kan du inte lägga en bild på katter? Jo, det gör jag. Det har varit kul. Ljuset är helt buggat här. Det är typ som det är månsken som lyser in. Är det bra att spara liksom rått träd lite så? Ja. Nej, jag vet inte. Ja? Ja. Nej, jag vet inte. Det är bra att ha trä i allmänhet. Det är ju lättare att få liksom, ha plats. Jag tänker egentligen det enda det är bra till egentligen kol liksom. Om man ska göra eget kol. Nej, det är ju bra. Jaha, du menar själva logs. Ja, men det är ju... Men om du... Om du vill kutta upp det i särskilda grejer så kan det vara bra, fast det behövs inte så mycket av. Så. Never mind. Ja, i alla fall. Jag tänkte för på smygarna. Mm. Det är i Hunger Games. När de någon dör där utav deltagarna. Mm. När kanonen som går av, den låter väldigt lik smygarna. Creepers. Mm. I guess they do, actually. I guess they do. Nej, ingen bryr sig. Vad säger ni om mitt hus är en flotte? Jag säger... Hur att fan ska du ha den maskinen där på? Va? Hur ska du ha den maskinen, menar du? Maskinen, på flotten, alltså. Jäklar. Ja, det är väl inget problem med det. Det är bara att sätta dem på flotten. Men de behöver ju... strömma. Ja, men då drar jag bara sladdar genom marken under sjön. Ja, egentligen. Vad säger ni då? I vattnet är inte så mycket... Ja. Ja. Fast då tar ju... Vad fan skickar man från? Då tar ju för sig energin slut. Om de får åka för långt. Jag hittade precis Nicolite. Vad är det? Ja, nickel. En värdelös metall som jag aldrig kommer använda. Hur kan jag vara på ytan hela natten och överleva? Det fattar inte jag. Ja, det är en mystisk fråga som jag låter tittarna svara på. Hur gjorde han? Det är ju dagens tittarfråga då, säger vi. Titta frågan. Ja. Jag har en creeper till nästa vecka och spränga mitt hus. Smygare menar du? Smygare menar jag. Livsmedel. Livsmedel, föda, mat. Oh, lord. Det kommer typ bli vad man associerar med i de här videorna typ. Ja, det är han killen som säger livsmedel. Till kött. Smygare. Smygare. Smygare och livsmedel. Jag har nog inte råkat ut för någonting konstigt än, va? Eller? Nej, nu
Är den här gången slut? Mitt hus blir gigantiskt och mitt trä kommer inte räcka. Det känns konstigt att göra någonting och sen prata om något helt annat. Känns lite orelevant med det. Ja, men så sitter och snackar med creepers och så här, man bara, ja, sitter här och hugger kol bara, det här kan ju inte bli tråkigare. Nej. Fast det är ganska tråkigt att hugga kol, för det tar aldrig slut. Man bara hugger och hugger. Ja. Ja. En, två, tre. Jag måste däremot ta, där ligger lite, redstone, nice, det är faktiskt väldigt viktigt. Man skulle ju kunna tro att redstone inte är så viktigt, men det är faktiskt... Ja, det är det faktiskt. Jag menar liksom, man tänker inte redstone med maskiner och sånt så... Fast redstone är ju el liksom. Ja, men... never mind. lost the argument, never mind. Okej, men nu har vi... Alltså, har du ens varit mer än 10 block under marken, Hampus? Jag har faktiskt varit under marken så långt. Fast grejen var att jag började i en grotta som var en återvändsgrotta. Så. Okej, du har inte sett någon metall, va? Alltså, jag har inte sett någon metall. Jag har sett järn, har jag sett. Ja, den är ny. Så det är bra. Chef. Nej, men jag får det på... Inga otrevliga stämningar här. Mm-hmm. Vem var det? Det var Alfred. Det lät inte som Alfred alls. Nej, men det är hans målbrottsfest. Ja, det är det han hade innan målbrottet alltså. Nej, det är det han nu när han är målbrottet. Jaha, okej, okay, då fattar jag. Jag är Alfred, fuck you. Vet, vissa utav oss upplever det flera gånger. Mm. Okay. Typ som Jan vet. När var det? Det var någonting när jag fick typ jättemånga voice cracks hela tiden. Jag var liksom förbi målbrott och allting, men jag fick voice cracks hela tiden. Nej, ni tittar som kollar på det här. Målbrottet är helt normalt. Ni bör vara rädda. För smalfan. För mig. Mina... Va? Jag vet inte... Det här var en awkward silence. jag tänkte inte ens på det. Jag brukar vara så van med det, men... Jag hittar bara... Det är tystnad. Jag hittar bara vanliga metaller. Jag vill hitta... Gems, diamonds... Oh shit! Oh, där var en creeper. Snyggare, menar jag. Snyggare? Snyggare. Jag är inte snyggare igen. Nej, nu bygger jag fel. Nu bygger jag fel. Skit också. Det är så för ett ljusglitch här så att mobs fortsätter spana, men det är så jävla ljus. Man ser inte som där det är ljust egentligen. Okej. Okay. Det här var lite what, men... Det gör inget. Vi är alla vana. Alltså, jag började i en ravin och helt plötsligt kom in i jättetråkiga gånger där jag hugger massa kol och fick jag hit för. Ja, du. Det är frågan till tittarna igen. Nu ska vi se. 4 där. Nu ska vi se. Jag måste räkna här för jag har byggt hus nu. Ej, ska vi göra så att vi spelar in typ 40 minuter så kuttar vi sen i mitten så slipper vi gå igenom det jobbiga igen. Det skulle vi faktiskt kunna göra så. Gott att göra. Ja. Du håller också med Alf, eller? Ja. Mm, för katterna. Nej, men för fan inte igen! Alltså, jag ser ett creepet bakom mig hela jäkla tiden. Alltså, så länge du inte dör så är det ganska lugnt, antar jag. Ja, det är väl lugnt då, men det är störande. Man liksom bara hör ett bapt, och man bara, men vad fan, inte en till? Alltså, jag flyttar min säng nu, så jag kan inte gå med ett sånt. Tillsammans med. Men vad fan... Precis när jag hittade safirer. Ej, Alfred, ska vi köpa den här vi hade med Kalle? Den här metoden med safirer och rubiner där. Ja, det tycker jag borde göra. Men då vill jag ha... Hur går den till då för mig? Ja, den går till så att det finns 3 olika sorters ädelstenar som typ gör exakt likadana grejer. Ja. Men väl lika mycket allting. Så att det finns safirer, emeralds och rubies och... Ja, så att vi väljer liksom en sort var och sen alla sådana man hittar så man ger hälften av dem till den person som har den. Och om du hugger 12 stycken safirer så ska du, och jag har safirer, då kan du ge mig 6 stycken sådana och sen behålla de 6 andra. Och så är det, om du har rubiner ska jag göra likadant med det. Okay. Det blir liksom en lite mer samhörighet liksom. Typ att, ja. Det är liksom, man får lika mycket men man, ja, på ett roligare sätt. Så att, vad vill ni välja? Jag väljer... ni får välja, jag bryr mig inte. Smaragd. Det har den 6 stycken, så. Jag skulle kunna ta typ järn.
För det är allt jag hittat. Gör ni inte ädelsten. Vad fasken? För mig är järnen ädelsten. Jag är jättefund. Vad fasken? Vad händer? Vad fasken? What? What? Vad är det? Vad är det? När jag sätter torches på vissa... Vad fan händer? Vad är det? När jag sätter torches på vissa ställen kommer det fram andra grejer. Och jag tror jag har det där bugget som Kalle fick. Du vet när Aorus inte syns. Mm. Ja, jag har också haft. Ja. Det är bara något som funkar.